När du stänger av ett Zoom-möte kan det hända att det kommer upp en ruta om att du behöver göra en uppdatering. Och det är väldigt viktigt att du gör det, för det här är viktiga säkerhetsuppdateringar som faktiskt måste göras. Det går snabbt och smidigt, bara någon minut och sen är uppdateringen klar. Om du råkade trycka bort den här uppdateringen och stänga av Zoom så går det faktiskt ändå. Öppna Zoom igen och eventuellt behöver du logga in med SSO för att komma in i Zoom. Och sen går du upp och trycker på ploppen för ditt konto. Och här finns Check for updates och klickar du på den, då kommer uppdateringen fram igen och du behöver bara klicka på knappen Update.